hemma och välkomna till vår digitala bokfrukost. Jag hoppas att ni har fått ihop någonting gott att äta och att ni sitter bekvämt. Så ska jag och Anna här dela med oss av några av våra boktips. Ja, just det. Och jag har fått äran att börja. Jag börjar med en stillsam berättelse, kanske man kan kalla det. Jungfrustigen av Philip Teir. Det är en finlandssvensk författare. Han jobbar även som journalist. Rickard, han är något sån här känd författare. Han bor och lever tillsammans med sin fru Sonja i Helsingfors. Och de träffades redan som väldigt unga, gifte sig och fick snabbt barn. Och nu är Rickard ungefär 35, drygt 35 år. Och han börjar väl fundera på liksom, vad det här livet, det här, ja. På en förlagsfest så träffar han Paula, en kvinna som är 15 år äldre än honom, och de, där är det liksom connection på en gång. De har så trevligt och har mycket att prata om. Det här är en ganska stillsam berättelse om en livskris som många går igenom. Här är det dock ingen så här våldsam förälskelse, utan snarare att det växer fram. De träffas, de diskuterar mycket tidningsartiklar och dricker te och så vidare. Och så småningom så leder det här vidare. Fokus är förstås på Rickard och Paula och hur de hanterar varandra och omgivningen. Det är ingen spikrak väg det här. Omgivningens syn på det hela, 15 år äldre, det är... föräldrarna, Rickards föräldrar har väldigt svårt att acceptera det här. Och allt som ska ske, det ska hus säljas. Även om Sonja och Rickard ändå, de kan kommunicera med varandra och det fungerar bra, men ändå, det är stuga, det är hus, det är, som sagt, omgivningarnas syn på det hela. Och bonusfamilj, ska man nu ingå i en bonusfamilj? En roman om saker som börjar och tar slut, om passion som tar tid och om plötsligt att befinna sig i stormens öga och fråga sig, hur vill jag leva mitt liv? Och det är också den svåra konsten, om den svåra konsten att faktiskt bo under samma tak. Mm. Spännande. Jag har också en bok om just relationer där den ena är mycket äldre. Det är Jackie av Ann Svärd. Ann Svärd debuterade redan som 15-åring med en ungdomsbok som heter Villa Humlesurr. Och sen har hon gett ut flera barnböcker efter det. Och 2003 så kom hennes första roman för vuxna som hette Polarsommar. Och sen har hon blivit prisad och väldigt väl omtalad som författare. Och förra året så blev hon dessutom invald i Svenska Akademien för att ersätta Sara Stridsberg som valde att gå ur akademien efter krisen 2017. Den här boken handlar om Jackie och den börjar i slutet på 1980-talet. Jackie sitter på ett tåg som ska ta henne till Stockholm och där ska hon börja leva livet. Hon har precis tagit studenten, så hon är ung, hon är 19 år och vill verkligen ha den här friheten som man kan känna i den åldern och göra som man vill, få leva sitt eget liv och så. På det här tåget så träffar hon en man som är 10 år äldre då. Och ja, de börjar prata med varandra och när de väl kommer till Stockholm, tåget blir ganska försenat, men när de kommer till Stockholm så erbjuder han henne att sova över hos honom. Och han verkar inte ha några konstiga tankar med det, liksom några skumma intentioner, utan han verkar trevlig och sådär. Så hon sover över där och det är inte så mycket mer med det. Det tar ett tag, men till slut så inleder de en relation i alla fall. Mm. Och han bor i stadsdelen Sibirien i Stockholm i en vindsvåning som är helt tom på möbler nästan. Han har väl i stort sett en säng, inte så mycket annat. Så hon tycker att det är lite konstigt det där, men ja, bryr sig väl inte så mycket om det.
I början av deras förhållande så är han ju väldigt respektfull och kärleksfull, lagar fina middagar, så här långkoksmiddagar till henne och vill alltid vara tillsammans med henne. Och så fortsätter det ett tag, men efter ett tag så börjar det hända grejer. Han börjar förändras och han börjar bli väldigt svartsjuk. Han behandlar henne bara sämre och sämre och allting han gör verkar ha en baktanke. Och Jackie då, hon manipuleras av den här mannens besatthet och kontrollbehov som växer till helt oacceptabla nivåer. Men då är det för sent, Jackie är fast hos honom. Ja, den här boken, den tar en liten stund att komma in i, tycker jag. Den börjar ganska som en medioker kärlekshistoria, sådär som vilken som helst. Men den är värd att fortsätta att läsa, för det blir bara bättre och bättre ju längre in i boken man kommer. Mm. Hans Svärd har ju skrivit flera väldigt bra böcker, kanske inte de, som sagt, det tar lite tid att komma in i dem. Men sen... Ja, då ska väl jag gå över till en liten feel good. Jag måste ju läsa lite sånt också. Och den här boken heter Vi som blommar sent utav Louise Miller. Den här författarinnan, hon har kommit ut med en tidigare bok, också feel good. Och den hette då Vägen till Sugar Maple Inn. Och Sugar Maple Inn finns även med i den här boken. Och som sagt, vad man märker av den här författarens ursprungsyrke i romanen. Hon är alltså från början konditor. Och nu befinner vi oss i USA, i den lilla landshålan kan man säga, Guthrie. Där bor Nora, hon är ungefär 40 års åldern och hon driver Miss Guthrie's Diner. Alltså ett företag som hennes föräldrar har byggt upp en gång i tiden. Modern dog redan när Nora var i tidiga tonåren och då fick Nora ta vid. Och inte bara där på dinern utan också fick hon bli som en extra mamma till sin lilla syster Kit. Och här har då Nora jobbat i många år. Pappan är död sedan några år tillbaka och Kit, hon har ju då också förstås fått flyttat ut i världen så att säga. Hon jobbar med filminspelningar och lever ett rätt så bohemiskt liv tillsammans med sin nuvarande sambo Max. Hon kommer inte ofta hem till byn utan gör hon det, då är det mer att hon behöver hjälp med någonting. Men Nora, hon jobbar på där, den här dinern, och hon trivs väldigt bra med sin tillvaro. Hon har varit gift en gång i tiden med Sean och det var väl något år sedan de skilde sig. Och han bor också där på orten och ja, men de har ett rätt så bra förhållningssätt till varandra. Och Nora, hon bor nu i föräldrarnas gamla lägenhet. Så man kan ju tycka då att, ja men, vad händer i hennes liv? Men som sagt, hon är väldigt nöjd med sitt liv och hon har väldigt många människor omkring sig. Det är en välbesökt café och restaurang det här. Olyckor eller förändringar, de kommer ju sällan ensamma brukar man säga. Och här börjar det med att ortens tårtbakerska, det finns faktiskt en tårtbakerska här och dekoratör, hon, Peggy heter hon omkommer i en bilolycka. Och då ärver Nora och Kit hennes lilla hus och mark till kringliggande mark. Och det låter ju väldigt bra, men det är inte problemfritt. För det finns alltså mer skulder än tillgångar i det här dödsboet. Plus att det ingår en hund, Freckles tror han heter. Och den här hunden, just nu är han så skrämd. Så han är ute och driver i bygden. De försöker att fånga in honom. Samtidigt som det här händer så pågår det en stor etablering i bygden kan man säga. Det är ett stort företag som vill etablera sig och ha någon så här form av köpcentrum. Och den mannen som håller på och förhandlar om att köpa upp mark, han heter Elliot. Och han då bor på den här Sugar Maple Inn som var föregående bok.
Det är en väldigt trevlig man som brukar komma och fika och äta på dinen. Men det ställer ju till väldigt mycket känslor det här, än att det ska säljas mark och etableras ett stort företag. Så det är mycket diskussioner i byn. Och den här Elliot, han kommer mer och mer, oftare och oftare till dinen. Ja, det här handlar om hembygden, det lilla kontra nya tider, etableringar. Kan man hitta en gyllene väg i det här? Det är alltså en charmig berättelse om det lilla och stora i livet. Mm. Tycker jag det är en sån härlig framsida på den också. Ja, men visst är det. Fin bok, man blir glad bara av att se på den. Ja, det är det verkligen. Mm. Det är bakverk och blommor. Ja, det är väl härligt. Mm. Ja. Nästa bok, den är så rykande färsk så vi har inte ens fått den till biblioteket än. Så jag har bara en liten utskrift så jag kan visa hur den ser ut. Den heter Dilemmat och är skriven av B.A. Paris. Hon är en författare från England men har nog större delen av sitt liv bott i Frankrike. Och hon skriver framförallt spänningsromaner. Och debuterade 2017 med boken som heter Bakom stängda dörrar, som är en riktigt skrämmande roman om kärlek som går helt överstyr. Ja. Men den tror jag har tipsat om någon gång förut, så den ska jag inte prata om. Utan nu är det den här jag ska prata om, den här senaste Dilemmat. Och den handlar om en familj där Livia, som är mamman i familjen, hon ska fylla 40 år och planerar då att ha en stor fest för att fira sin födelsedag. Och den här festen, den ska också kompensera för hennes bröllop som aldrig blev av. Alla hennes vänner och bekanta ska komma på den här festen. Alla utom dottern Marnie. För Marnie är utomlands för att studera. Så hon kommer inte ha möjlighet att komma. Men det är också så att Livia bär på en stor hemlighet som rör dottern Marnie. Så på sätt och vis är hon lite lättad över att Marnie inte ska komma. Men hon vet att hon måste berätta om den här hemligheten för sin man Adam. Men hon vill ändå vänta till efterfesten för att inte förstöra någonting på festen. Så hon ska vänta med det. Sen har vi Adam då, pappan, som har planerat den här festen tillsammans med sin fru och verkligen stöttat henne i allting och har tänkt överraska mamman med att han har kommit överens med dottern att hon ska komma ändå, att hon ska flyga hem och överraska sin mamma på födelsedagen. Men under dagen där så händer någonting fruktansvärt som verkligen ställer allting på sin spets för Adam. Han vet inte hur han ska handskas. Han får en hemsk nyhet som han funderar, ska han berätta det här före festen eller kan han möjligtvis vänta till efter festen så att frun ska få uppleva den här festen som hon har väntat på så länge. Jag kan tycka att det är lite så här uppfåsat med den här festen, att det är en sån stor sak, men själva berättelsen är ändå väldigt spännande och drivande så att man vill verkligen läsa klart. Det är kanske inte den bästa litterära kvaliteten skulle jag säga. Men historien är ändå spännande så att jag var tvungen att bara läsa till slutet. Var sa du, kom den författaren ifrån? Hon kommer från England men hon bor i Frankrike. Mm. Ja. Ja, jag fortsätter. För något år sedan så kom Stina Jackson ut med Silvervägen. Och den boken pratade alla om. Så det blev en sån här bok som, nej, jag vill inte läsa den. För ni vet, när alla har pratat och pratat om en bok så kan man nästan känna sig lite mätt på den. Precis så kände jag med den också. Ja, jag läste den inte. Men nu har hon kommit med nästa bok, Ödesmark. Och då tänkte jag att nu ska jag vara lite snabb på att läsa här innan det kommer för mycket. Åh, har du läst den boken? Så nu
handlar det här, ni vet Stina Jackson, hon är från Sverige men bor i USA och gift där i Denver tror jag det var. Men nu är vi i alla fall uppe i Norrland, det är skogsmark, övergivna, förfallna gårdar. Vi är i den lilla byn Ödesmark strax utanför Arvidsjaur. Liv, hon bor tillsammans med sin pappa Vidar och sin son, sin 17-årige son Simon i barndomshemmet. Och det här är fåordigt och det är kargt. Vidar har som ett järngrepp över den lilla familjen och gården. En gång var han djupt förälskad i Livs mamma. Men när Liv föddes, strax efter att hon hade blivit född, så tog mamman livet av sig. Och det här har präglat hela den här familjen. För Vidar, på något vis så har han ju gett barnet, han hade ju svårt att knyta an först till det här barnet, till Liv då. Och sen vart efter tiden har gått så säger han att om hon någonsin lämnar honom då kommer han att ta livet av sig. Så det här har ju då Liv vuxit upp med. Genom tonårstiden så försökte faktiskt Liv på de mest destruktiva sätt att ta sig därifrån. Och det gjorde hon genom att gå ut och lyfta och blev upplockad av diverse män för att försöka ta sig bort. Men Vidar kom alltid och hämtade henne. Nu jobbar hon på macken i byn och varje kväll eller eftermiddag när hon slutar så står Vidar där ute och väntar med Volvon och de kör hem. Hennes ljus i tillvaron är Simon, hennes son. Och det finns ju naturligtvis en berättelse om hur det kom sig att hon är ensamstående till Simon. Hon älskar honom väldigt mycket och det gör även Vidar. Han har ju väldigt starka känslor för sitt barnbarn men han visar det på ett väldigt besynnerligt sätt. Då annars så är de ju isolerade för Vidar han har då gjort väldigt mycket affärer i bygden. Han har nästan gått över lik för att få köpa det han vill och satt många andra människor i nöd faktiskt. Så han är ju illa. Han är inte omtyckt i bygden och de isolerar sig. Sen är det så här att fast han är en väldigt förmögen man så får ingenting användas. Så de lever ju precis så som det såg ut när Vidar var ung. I en annan del av den här byn då bor Liam hemma också på sin barndomsgård. Mamma bor kvar i det förfallna huvudbyggnaden och Liam han har då gjort i ordning och provisoriskt boende uppe på garaget. Och där bor han med sin lilla dotter. Han och hans bror Gabriel har ju då levt ett väldigt destruktivt liv. De har med droger och stölder och så vidare. De ses väl nästan som bygdens svarta får. Liam har nog mer och mer tröttnat på det här. Han vill liksom kunna ge sig själv och sin dotter en framtid. Och hans dröm är ett hus till de två. Men sen beror det på om han klarar av att stå emot sin manipulerande bror Gabriel. Ja, det ligger en väldigt dov, spänd stämning över den här berättelsen. Och en dag försvinner Vidar. Ja, alla tycker ju illa om honom. Och vem saknar honom? I en bygd där man inte fäller några ord i onödan. Mm. Jag tycker att den bara på framsidan där också ser man den här dova stämningen. Ja, hon är väldigt bra på det. Och jag måste säga att jag tror faktiskt att jag ska läsa Silvervägen nu. Mm. Hon skulle ha kommit till Sverige nu. När den här lanserades, men det går ju inte. Det går ju inte, ja, det var ju synd. Mm. Min nästa bok är Paradiset ligger under mammas fötter av Gina Dirawi. Gina Dirawi, hon är kanske mest känd som programledare och komiker. Och vi har ju bland annat sett henne i Melodifestivalen som programledare flera gånger tror jag till och med. Ja. Och hon har blivit prisad för sitt programledarskap. Gina Dirawi har sina
egna rötter i Libanon, men hon är född i Sverige och har vuxit upp i Sundsvall. Så det är hennes föräldrar då som kommer från Libanon. Och den här boken, det är hennes debutroman. Och den utspelar sig både i Sverige och i Palestina. Huvudpersonerna i boken är två tonårsflickor som heter Mila och Mona. Och de har varit bästa vänner sedan barnsben. Och de har en ganska rå jargong mellan sig. Och man kan tycka att oj vad elaka de är mot varandra. Men det finns ändå en underförstådd kärlek däremellan tycker jag. Som lyser igenom. Och de är som sagt tonårstjejer och går ju igenom det som de flesta tonårstjejer gör i puberteten, och det spanas på killar och de ska hitta sig själva på något sätt, och man ska försöka bli accepterad och passa in, och samtidigt så vill de ju kunna stå för vilka de är. Och det som gör det här extra svårt för just de här tjejerna är just kulturkrockar mellan den svenska kulturen och den muslimska hederskulturen. Som de har lite i bakgrunden då. De har ju växt upp i Sverige där man lever på ett sätt. Så i skolan och överallt i samhället får de i sig den delen. Och hemifrån så får de in den här palestinska bakgrunden och med hederskultur också. Det kommer in i deras liv. Att kombinera de här två kulturerna, det är ju i stort sett omöjligt. Och de hanterar det på helt olika sätt, de här två tjejerna. Där Mona, hon gör revolt mot hederskultur och förtryck. Medan Mila reagerar på att hetsäta och att pressa sig själv till att få A i alla ämnen i skolan. Men så händer någonting. Det är Monas mamma avlider och Mona åker till ett flyktingläger i Libanon där de har släktingar. Hon åker dit utan att överhuvudtaget tala om någonting för sin vän Mila då. Så Mila vet ingenting vad som händer. Så hon åker i alla fall dit till Libanon för att begrava sin mamma. Och där i flyktinglägret så stöter hon på ännu mera kulturkrockar. Sånt som hon ändå har tagit till sig i Sverige då, som är självklart och så, det funkar inte längre. Då är det inte accepterat där. Och jag tycker det här är en riktigt bra bok. Riktigt bra debut om kulturkrockar, om feminism, om att vara del av två världar men samtidigt inte höra hemma någonstans. Och det ger också en fördjupad förståelse för alla nysvenskar som vi har här och hur de kanske har det, att komma in och ha två olika kulturer. Så den vill jag verkligen rekommendera. Och hon har väl blivit utsatt för väldigt mycket också, Ina Dilawi. Ja, det har hon. Ja, det är ett viktigt ämne. Då så, då tar jag vid igen. Och då blir det en dansk författare. Det blir Peter Høeg, Genom dina ögon. Peter Høeg blev väl, han har ju skrivit flera böcker, men han tar rätt så god tid på sig. Den som han är mest känd för är väl den Fröken Smillas känsla för snö, som också blev filmatiserad på sin tid. Men som sagt, boken utspelar sig i Danmark. Huvudpersonen i den här boken är Peter Høeg, 37 år. Och när boken börjar så har han just har hans barndomsvän Simon precis försökt ta sitt liv. Och då försöker Peter att söka professionell hjälp till Simon. Han söker sig till en klinik som han har hört talas om, där man forskar bland annat på deprimerade människor och sådana som så att säga är väldigt självmordsbenägna. Det är en del i kliniken. Det här är en väldigt, väldigt avancerad och nästan lite hemlighetsfull klinik det här. Och den som då är chef och högste forskare, om man får säga så, heter Lisa Kjærstad. Och det visar sig att den här Lisa, hon är just den barndomsvännen som Peter och Simon var tillsammans med för drygt 30 år sedan. Själv kommer hon faktiskt inte ihåg någonting från den tiden, för hon har råkat ut för en trafikolycka, vilket har gjort att hon har inget minne från den tiden.
Så rast så kastas vi då tillbaka till Köpenhamn 30 år tillbaka, när Peter, Lisa och Simon är nära lekkamrater. Ja, de är så pass nära så att, och tillsammans, så att de kan nästan, de har utvecklat någonting, alltså att de känner, de kan gå in, som de kallar, i verkliga verkligheten. Och det är att de stiger in i varandras medvetande, främst via drömmar. Och då är det oftast att de vill hjälpa varandra, eller att de vill hjälpa tillsammans någon annan person. De ser verkligen mörkret som finns inom människan. Och det här är ju förstås från ett barns perspektiv, det är oskuldsfullt. Simon har alltid varit den här känsligaste av de här tre barnen. Och Peter tänker att nu i vuxen ålder att han själv var för avgränsad, och det är det som har varit hans räddning. Simon är alltså villkorslös, öppen. Han kan inte avgränsa sig alls. Ja, men så byggs ju den här berättelsen upp då, från nutid och bakåt i tiden. Lisa, hon har fortsatt och forskat, studerat, fortsatt med det här då. Och nu får Peter möjlighet att hon visar honom lite av vad som sker på kliniken. Och det är ju inte så här pangbom, utan det är ju faktiskt att det är någonting som gör att Lisa känner förtroende för Peter. Och så småningom, vart efter de lär känna varandra, så börjar det komma minnesfragment för henne också. Men i den här kliniken då, de har gjort fantastiska men också lite skrämmande rön om ett sätt att resa i och mellan medvetanden. Man balanserar till det okända, och vad händer då med dessa människor man ska hjälpa, som redan är framme i det här mörka hålet, i den här kanten, i den här gränsen för faktiskt vad de orkar med. Och vad händer om någon annan då går in i deras medvetande? Vad häftigt. Ja, den är i alla fall lite annorlunda, kan man lugnt säga. Men jag har ju en till bok, ja. Och den kan ställa den sådär. Ni vet, det finns ju ett tv-program som heter Vem bor här? Men den här boken, det behöver man inte gissa, utan den här heter så. Här bor jag. Och den är då skriven utav tre författare. Det är Malena Hilding, Lilian Sjölund och Henrik Nyblad. Och det här är en reportageresa, en bok från slott till ekohus, från miljöprogram till fiskeläge, om att vara hemma i Gävleborgs län. Och här berättas det om olika personer, hur de bor och hur de ser på sitt boende, sitt liv och ja, livet i allmänhet. Det är kända och det är mindre kända personer. Till exempel Åke och Lena Åberg, de bor på en husbåt i Gavleån. Per Bill, han bor på Gävle slott. Anna Sanvaresa, hon bor i en lägenhet på Söder i Gävle. Ali Nimko Josef, hon bor i en lägenhet på Nordost i Gävle. Monica Jakobsson, hon bor i en lägenhet på Gamla Bruket i Sandviken. Och det här är alltså livsfilosofier och fina bilder från olika boenden, olika liv här i vårt län. Ja, väldigt fin bok att läsa. Mm. Jag bläddrar lite i den också, ser jättefin ut. Ja. Så kul att se lite hur andra har det. Mm. Absolut. Även ett knarkare man är. Ja, men man behöver inte gissa sig till. Nej, precis. Ja, men det var väl vad vi hade den här gången. Hoppas att frukosten eran har smakat gott. Och så får vi se vem det är som pratar nästa gång. Ja. Tack och hej då. Hej då.